Jag sa hem till oss i Sverige och brakade saluten loss. Mer spännande än så här blir inte idrotten. Men innan vi drar igång och talar om hur det har gått så vill jag poängtera att Magdalena är unik. Hon har inte vunnit Jerringpriset 3 gånger. Hon har vunnit det 4 gånger, mina damer och herrar. Det är en fullständigt fenomenal notering. Magdalena Forsman. 4 gånger, Jerring. Tack så mycket. Fantastiskt. Fantastiskt. Hur stort är det? Det är tråkigt att jag förstod aldrig hur stort det var. Det är först nu efteråt som jag förstår att det var ju jättestort, hur stort det var, hur många som verkligen ringde in och röstade, att det är svenska folket som har röstat fram det. Det är jättestort. Jag hoppas att den som vinner ikväll förstår det, hur stort det är. Det är nog rätt hög puls hos Carolina, det är nog rätt hög puls hos Annika, och det är nog rätt hög puls hos alla de som har ringt också. Radiosporten har med stolthet i 24 år delat ut Jerringpriset. Det är dags för den 25:e gången nu, och Magdalena Forsberg har i kuvertet resultatet. Carolina eller Annika? Varsågod. Spännande. Med 39% av rösterna, vinnare av 2003 års Jerringpris, Annika Sörenstam. För säsongen 2003 saknade världens bästa damgolfare 2 major-titlar. Det gör hon inte längre. Annika presterade när det som bäst behövdes och vann både British Open och LPGA Championship. Och när Solheim Cup avgjordes på Barsebäck spelade givetvis världsettan huvudrollen. När Annika mötte den manliga eliten på The Colonial stannade till och med Wall Street upp när hon klev fram på första tee. Som kronan på verket uppfann Annika det perfekta bunkerslaget i La Quinta, Kalifornien. Idrottsdrottningen i Sverige 2003. Jerringpriset jubilerar för 25:e gången, och för att dela ut priset, Hans Majestät Konungen. Tack så jättemycket.
Jag borde flytta hem, det här är helt underbart. Och ännu en fantastisk överraskning. Det här är verkligen, jag nämnde pricket över i, men nu tycker jag det är en grand slam. Så att, jag skulle vilja tacka allihopa igen. Tacka svenska folket för att ni uppskattar mina insatser. Och nu känner jag mig extra laddad över hjärnet det här året. Så ser vad jag kan åstadkomma. Men tack igen, ha en trevlig kväll.